Det blir lite likt det vi gjorde förra veckan, men det blir inte action på det sättet. Vi ska inte skjuta något idag, utan idag blir det lite lugnare övningar. Vi ska inte ha några förluster, utan alla ska komma hem till basen när vi är klara. Det är själva upplägget. Det här är vad jag har skissat upp snabbt på radion, hur den i stort funkar. Säger jag fel så får någon korrigera mig. Men jag har försökt dela in det i de här färgerna så att det blir pedagogiskt. Och om vi börjar med det gula fältet då, så är det fasta frekvenser som ligger inne i flygplanet som vi inte kan ändra under flygningen. De är alltid samma. Och på Helge så ligger alltid nödfrekvensen 121 500. Och sen på de andra knapparna så ligger då fasta frekvenser, och vi har ju tidigare sagt att vi har använt ettan som gruppfrekvens. Den är alltså det är olika frekvenser i de olika grupperna på den knappen. Det är ett sätt som man, om man vill prata inom sin grupp, så kan man välja, vi går över till kanal 1 och då är det bara den gruppen som hör vad ni säger. Det är ju en förutsättning då att vi inte har blandat i grupperna. För det är så att vi ansluter från grupp 1, ansluter till grupp 2, ja då har ni inte samma kanal 1 i flygplanen. Då kan ni inte kommunicera där. I samtliga flygplan i divisionen eller divisionerna så är det samma frekvens på tvåan och trean då, den är ju blank den knappen, men kanal 3 som vi kallar den där, de är gemensamma inom divisionen, flottiljen i det här fallet. Så när efter start vi säger skifta kanal 2, ja då vet ni det, då alla lyssnar på, alla kan prata på tvåan med varandra oavsett vilken grupp vi är i, och samma sak med trean. Om vi går över till det röda fältet så är de frekvenserna styrda utav det jag kallar för basväljaren. Den högra ratten, och i det här fallet då 01 inställt på Anapa. Så på Adam, kanal Adam, så har vi tornet, alltid finns där. På B finns också tornet, och jag tror vi snackar någonting om att det var, jag vet inte vad man benämner den, om det är reservkanal eller om man använder den för speciella ändamål, till exempel. Jag skrev par, men så. Sen vet jag inte riktigt Cesar och Cesar 2, vad de användes till. Det kanske Stellan eller någon annan vet. Ja, det är inom temat, alltså 30 kilometer ut. Ja, Temat var ju våra tema. då var jag Det inte är liksom helt. radarkontrollen, radar kallar vi dem. Ja. Det är det civila alltså, va? Precis som du säger, kanal Adam, det var ju tornet på där du är. Kanal Bertil användes för parinflygning, va? Kanal som nere i Skåne då, där det är massa civil luftfart runt om, så fanns det alltså Cesar 1 och Cesar 2, va? Alltså man skickades mellan olika trafikledare som styrde den med hänsyn till den civila trafiken, va? Den där som hette Filip, det var en frekvens som fanns på alla flottiljer om man då inte hade basväljare som fanns i Viggen. Det hade vi inte när jag flög Draken, va? Utan om jag kom till Sotenäs med min F10 Drake, då fick jag använda Filip istället, så att säga. Ja. Så att, och vi, när vi har flugit hittills så är det ju i princip kanal Adam vi använder, och så har vi använt oss av kanal 1, 2 eller 3 då, och mest 2 och 3 som är de gemensamma som vi pratar på. Men det som är viktigt att veta är ju den att om vi snurrar på ratten på basväljaren så kommer då alla frekvenser som ligger på de röda knapparna, så att säga, de ändras ju efter vilken bas vi rattar in. Det är ju viktigt att veta, för det är ju det som kommer hända idag, är ju att när vi startar på en bas så har vi basväljaren på en på 01, och så kommer vi till nästa bas, och då har vi den på 02 för att prata med det tornet eller prata med den kontrollen eller vad nu man ska prata med. Den är ju viktig att hålla reda på, för den här är ju lätt att glömma och skifta på när man kommer till en ny bas, och då kommer ju inte tornet svara om ni ropar på fel frekvens.
den blå ratten då, eller den ratten till vänster, där har vi de här grupperna, och jag förstår så används den då när man pratar med Stril i verkligheten. Här finns det, jag tror det är på knapp 1 och 2, så går det att trycka in dem, så kommer ni se att det finns frekvenser där som ändras om ni ändrar på gruppväljaren. Där är det ju inte alla knappar som är implementerade, ligger inte frekvenser på alla knappar där. Det där får man känna sig lite fram på. Den använder vi inte speciellt mycket överhuvudtaget. Men i Niboarden, om man flyger på vissa online-servrar, så kan man ju titta i Niboarden och titta om det ligger någonting på till exempel grupp. Det brukar stå så här grupp 2-2 till exempel. Då är det tvåa på gruppväljaren och knapp 2. Då kan det vara att de har gjort så att det är några som ska ligga och prata på de frekvenserna. Och sen så har vi då den gröna bindestrecket som vi numera har sagt att vi kommer använda som inom gruppen. Och det är ju upp till er gruppchefer nu när ni går ner i maskinerna att okej, okay, om vi går över och bara pratar gruppspecifikt, så knappar ni in rätt frekvens på bindestrecket. Och så gruppchefen säger ja, men vi går över på gruppfrekvensen. Och sen så kan ni ju ligga där och prata. Uno, du nämnde det där med jakten. Ni låg ofta och behövde prata väldigt mycket. Ja, men det vill inte Lars-Erik höra på, för då kommer han bli störd. Så då får ni gå över och prata på en annan frekvens till exempel. Ja, kanske ett förtydligande där. Det som Lars-Erik sysslar med, att vara sovak, va? Det hade vi ingenting att göra med på jakten. Utan när vi kom i luften så leddes vi då utav en radarjaktledare på någon frekvens. Och det fanns ju många frekvenser, så man hade inte hur många ledningar som helst, utan man var ganska ensamma där. Och när man då hamnade i strid så låg man kvar i den, ja, vad de nu kunde heta, Kobran Kanal 06 eller vad som helst så att säga. Men det var ju förprogrammerade frekvenser på 35 på den tiden. Det här är ju någonting man ska skruva in en megahertz så att säga. Alltså det är ju liksom att ni förväljer den när ni står på backen, att ni skruvar in den frekvensen som ni bestämmer inom gruppen. Alternativt, om vi nu inte blandar i grupperna idag, så kan ni ju faktiskt, är ni gul 1-4, ja, men då kan ni faktiskt välja att trycka in ettan istället. Då är ni på gruppfrekvens, då är ingen annan som hör er där. Då är det bara ni. Får så vi det är automatiskt den här frekvensen som en förval, och som ja, blå är ju 123.45 alltså. Ja, men den får du ju, ja just det, precis, den ligger ju där, ja, enligt okay, anmälningsdokumentet. Bra, tack. Det här med radion blir ju lätt lite rörigt. Så vi får se hur vi reder ut idag. Men förstår jag det rätt att de där nedre blå 0, 1, 2, 3, 4, de använder vi inte överhuvudtaget? Ja, alltså egentligen så kan du göra det. Om du vill använda dem för att prata, om du pratar till exempel med en annan grupp eller pratar med stridsledningen eller vem du pratar med, så kan man ju i princip säga gå över till grupp 2, kanal 2. Ja, okay. För den är ju samma i alla flygplan. Då får man skruva in en tvåa där i fönstret, ja, och sen trycka på tvåan där nere. Då. Ja, okay, ja, tack. Då får du ju upp den på din radio. Så i princip, okay, kan du göra så också. Och som sagt, de grupperna är ju samma i alla flygplan också. Mm. Men två, men, ettan, ett, två finns inte idag här. Ettan. Det finns inget på det i maskinen, eller? Nej, jag tycker vi ska strunta i de där. Det är lite överkurs. Alltså det som vi... Det som vi håller oss och hållit oss till innan som räcker gott, det är ju liksom att jobba med det röda och det gula egentligen. Ja. Den gröna för att om gruppchefen säger ja, men jag vill ha min grupp på den här, vi går över på bindestrecket om vi ska prata inom gruppen. Och så protesterar jag som vanligt, ja, att vi ska inte bygga om flygplanen, för att kanal 1 var kanal 1 i alla lägen, tvåan, två. Alltså det är ju fasta fysiska enheter i flygplanet. De är inte alls olika. Vi kom väl överens förra gången att ska vi ha en gruppfrekvens så är det bindestrecket som då gäller. Då är det bindestrecket som gäller, så då kör vi på det. I maskinerna idag så är det olika på ettan. Så bara så ni vet det.
Är det, det är inte samma i alla maskiner i dagens uppdrag. Är det gul 1, gul 2 vi pratar om nu alltså? Nej, gul 2 och 3 är de ni kommer använda idag. Skit i ettan. Så är vi tydliga där. Och det är för man höll ju på förut och byggde om när man gjorde de här. Alltså då var det den som gjorde sinnet byggde om ettans kanal så att den var olika på olika flygplan. Men det kan ju inte förekomma. Det är ju en fysisk enhet i flygplanet. Så därför sa vi att gruppfrekvensen ligger på minussträcket. Det är den vi ställer in. Och där har vi gruppen. Så. Då har du fått igenom din protest. Då har vi liksom... Ja, exakt. Ja. Ja. Ja, det är ju liksom men det var det vi pratade om. Och när vi kommer till anmälningsdokumentet så har vi skrivit upp det på det sättet nu. Exakt. Vi håller oss då. Ja, det är ju om en rote eller något att vi pratar med en annan grupp. Då kan det ju vara bra att kunna ratta om den där i så fall. Eller om... Ja, men låt säga nu. Så. Ja, jo. Ja. Ja, ja. Alltså om det nu är så att vi startar på basen, kanal Adam. Sen när vi lyfter så kan jag säga att ni skiftar till tvåan. Och där sitter Lars-Erik och leder på kanal 2. Och sen kan det ju vara så att ja, men om han tycker att det blir för rörigt. Eller om han ni kan hålla på med vad heter det, förbandsflygning borta i en ruta. Gå över på kanal 3 om ni vill prata eller gå över och prata på gruppfrekvensen. Just. Så kan han säga till er det. Mm. För det kan ju jag vara heter det... Myran ja, idag. Räven. Myran. Räven i berget. Myran säger så. Myran. Några mer frågor på radion. Jag tror det kommer bli rörigt ändå. Ja. När ska vi använda ettan? Aldrig. Okej. Gjorde man aldrig det på riktigt eller? Eller vad användes den till? Jo, men alltså ettan, du menar i den övre kanalen bredvid Helge där? Ja, gul 1. Ja, men alltså de användes ju ettan och tvåan, fast de var ju inte olika för olika flygplan. Kanal 1 var ju, alltså ettan var ju lika för alla flygplan som, alla vigar som fanns. Okay. Och tvåan, precis som tvåan. Så det är det jag protesterar lite mot, att vi bygger om flygplanen fysiskt. Så och då kan vi inte kommunicera. Då, det var före den här high-tech-historien som vi lever i. Så i kanal 1, kanal 2, så sitter det en kristall helt enkelt. Som är en fast frekvens, eller hur? Just det. Och det där det kunde de i sig byta om. Men då var det väldigt speciella tillfället. Ja, och det här är ett sånt speciellt tillfälle. För det är olika kristaller nu i alla grupper. Så använd inte ettan. Nej. Idag. Ska vi säga det också att den där, det som står på ett nu, den där ratten där nere. Att de styrs alltså utav 90-numret. Ni ställer in det 90-numret. Precis, jag skulle visa där kanske här. Yes. Den här har vi ju från den presentationen. Det vill säga... 90-numret här då, Anapa, det är 9001. Så 01 är där. Och då får ni ju då tonfrekvensen på AG. Kanal Adam. Och när ni kommer bort och ska landa på Krymsk, då är det 9004 som gäller. Och Adam får då prata med det tornet. Annars så kommer ju inte, då kommer ni ju ropa på Anapa-tornet. Och då det tornet kanske svarar, men det blir ju fel. Men varför står det nog 01 både till höger och vänster där om ratten? Ja, vänster, om vi backar här nu. Vänster här, den blå här va? Aha, det är ju vänster, grupperna. Ja. Styr de här knapparna ner och det har ingenting med tornet att göra. Okej. Då sätter ett kryss över det. Boa. Ja, Uno, när du hoppar in i din maskin så kan du dra en tejpbit över det här. Ja, jag förstår. Tack. Ja. Rör ej. Ja, just det. Och sen är det en gammal bild det här, för de har faktiskt ändrat den vänstra pilen där, ska peka neråt. Mm. Och den gör faktiskt så idag, det var någon rättning som kom för ett tag sedan, vet jag. Ja, okay. Jaha, vart displayen gäller, ja. Ja, exakt. Jag går in och tar en ny printscreen sen, det var ju irriterande. Ja, exakt, den är vänd på det. Okej. Okay. Ja, det vänder på tv. Fel på alltihopa. Precis, vänt på tvn. Okej, är det några frågor på det här med då basväljaren, att man måste ställa in rätt här nu? Ska vi säga något om den där allmän också som kommer? Det kommer ju alltså en allmän var femte gång när ni skruvar på den där högra. Och då har ni den på allmän så får ni den frekvens eller den kanal som ligger efter snedsträcket. Det vill säga Gustav, Filip och Erik bredvid.
Och Erik, ja. Och ja. På den här, men den här David-Erik-knappen, vad jag vet så är inte den implementerad. Nej, den är inte programmerad. Nej, det blir noll. Men det är ju helt rätt. När vi snurrar och vi får, det står allmän här, precis som Stellan säger, då får vi Gustav, Filip eller Erik då. Som det ska vara. Och det är sådana här generella frekvenser. Erik, det var de här stora radarstationerna. Har man inte deras, ja, radar väst eller radar ost eller något sånt där, då kunde man alltid ta dem på Erik. Samma som okay. Uno sa på Filip där, att går du på Filip hittar du tornet var som helst. Det var de civila killarna här, så Radar Syd och Ost. Och ja. Ja, exakt. På Erik och Gustav. Ja. Det var det där. Ja. Och sen är det ju special, men nu är vi inte på G-data, det kan vi ta en annan gång. Precis. Bra, då är vi så långt i programmet. Och sen så kommer vi lite där till kommunikation då, för det är här det kommer börja bråka lite. Och vad som vi hade lite problem förra veckan. Det här, vi har ju börjat med det och det har säkert alla hört. Det är just det där när man, gruppchefen säger anmälan till sin grupp. Stellan, du kommer säga någonting i stil med Viktor 1 eller Viktor 11 anmälan. Gruppen Viktor 11 anmälan. Ja. Och att då, det bekräftar i turordning att man svarar 2, 3, 4. Så Stellan vet att alla är med på frekvensen här nu. Så han kan börja agera. Och samma sak när han ger olika kommandon. Att han vill att ni ska lägga er in en flank höger eller en lång flank höger eller vad nu det kan vara. Att man kvitterar att man har förstått. Och jag vet inte till och med när man säger, om du säger skifta kanal 2. Kvitterar man den eller går man bara över till tvåan och kvitterar? Nej, man kvitterar aldrig det. Man kvitterar inte heller inom, om jag säger lång flank höger. Så är det ingen som säger något. De går ut och lägger sig det. Det brukar man aldrig kvittera. Idag när vi övar så är det kanske bättre att vi kvitterar en gång för mycket än en gång för lite. Men gällande... om man byter frekvens så måste man ju kvittera. Alltså anmäla sig på andra frekvensen. Så. Ja. Man behöver inte kvittera, men man måste anmäla sig. Mm. För det var ju det som var felet förra gången när jag råkade ut. Att vi var inte på samma frekvens. Just. Exakt. Det var det som hände på, och det var punkt 3 här då, att man, när man beordrar att man går över till en annan frekvens, att det kvitteras när alla är över på den nya frekvensen. Precis, när man är över. Ja. Och då kommer det ju till övre, det första anmälan. Alltså då, ja, säger jag Viktor 11 kanal 2 och så väntar jag några sekunder och så är jag på 2:an och så är Viktor 11 anmälan och så kommer 2, 3, 4. Ja. Enligt det översta. Det här att kvittera på anmälan då, om tvåan inte är klar, ska trean och fyran anmäla före då eller ska de ligga och vänta? Nej, de väntar på att man brukar ta det i ordning så att säga, två, ja, tre, fyra. Så det betyder ju... att tvåan inte är klar, då blir inte trean och fyran klar heller? Nej, jag var klar. Ja, men du ska bara trycka på knappen och den där nya frekvensen. Det är inte så mycket att bli klar. Gruppchefen måste ju vänta några sekunder så de får chansen då. Men om det nu är precis som du säger där, att säg nu blir problem, vi får ingen kvittens. Nej, just. Vad gör vi då? För då blir det så att gruppchefen måste ju nästan börja fundera på, är tvåan kvar på den gamla frekvensen? Vad händer här? Får skifta tillbaks och lyssna. Just det. Leta efter då, men har vi otur nu så är det någon som har dragit ett halvvarv på grupp eller på... på basväljaren och tryckt in en annan knapp där och det var ju då man fick gå över på 121.5 och ropa efter dem och så blev alla civila kärre förbannade för man håller på att prata på helge. Ja, okej, okay, ja, det är ju en variant förstås. Jo, men det var så, man går inte i backen utan man får väl flyga ett tag och tills man hittar den. Ja, exakt. Ja, men den är ju rätt så bra som du säger där, för den 121. Ja, men funkar det i DCS? Är det Nej, det blir 123.0 om man går. Om man använder FR24 då. Men det spelar ju ingen roll. Alla har ju 123.0. Ja, så då är det bättre att ropa på 123:an. Då är det bättre att gå över på 24, FR24, reservradion där och ropa på. Klart. På FR24 så är 123.0 standard. Men man flippar på den ratten så får man 121.5 som standard. Ja, exakt. Men det är onödigt att flippa på ratten.
Rör inte på 24. Men kan det vara så svårt? Vi har ju bara två kanaler. Kanal Adam och kanal 2. Det borde väl kunna fungera, tycker jag. Nu kommer det bli svårt. Det gjorde inte det förra gången. Alltså. Nej. Det är svårare än vad du tror, Lasse. Vad tur, jag sitter i berget. Nej, men det löser. Det ger färdighet. Men det var det vi sa lite förra gången. Att vi bestämmer när vi, från där vi startar upp motorerna, så mutar vi mikrofonen på Discorden som inte ligger med en öppen slaskkanal och bara pratar. Men om vi hamnar i ett läge att vi tappar kontakt med varandra, att någon försvinner från radion, då kan man ju via Discord få tag på den. För att alla ligger och lyssnar på Discorden. Då kan man ju öppna sin mikrofon och så ropa. Och så öppnar man. Om de andra är mutade. Men man får hoppa upp till Lars-Erik i så fall. För om man mutar så hör man ju inte om någon. Jo, du kan muta bara mikrofonen. Du behöver inte muta. Ah, okej. Okay. Du kan ligga och lyssna fortfarande. Du bara mutar mikrofonen. Så, ja. Då så öppnar du upp den ifall att du behöver snacka med någon, så hör ju alla det. Ja, då har jag gjort fel tidigare. Bra. Ja. Det är om du trycker bara på mikrofonen så blir det så då. Men det förutsätter att folk har det aktiverat först mute. Det är att kanske inte alla har mutat sina Discord-mikrofoner. Och då kommer det in en massa snack extra. Ja. Ja. Men det, så det är ju att ta för vana att göra det då. Ja, jo. Men jag har varit med och inte gjort det. Eller att andra inte har gjort det. Så det kan bli rörigt. Det blir rörigt. Men ska vi få det fungera måste vi nästan bara trycka stänga på av. Så det. Där nere i Discord så är den motad, va? Yes. Ja, så är det. Sorry. Bra, vi kör vidare här. Jag tog med dem här ifall ingen kände till dem. Jag tror de flesta känner till formationerna. För nu kan det bli så här att Lars-Erik kommer styra ut er och någonstans. Där kommer ni kanske få ett identifieringsuppdrag eller så. Men om det inte händer just någonting så kan ni ju träna lite vanlig formationsflygning eller förbandsflygning där i de här grupperna. Vi behöver kanske inte orda så mycket mer om den. Jag tog också med den här, Uno, på din begäran. Att tänka på när man går som förbandschef. Att flyga mjukt. Att hela tiden kommunicera. Det kommer ju vara precis som vi sa här. Det kanske inte verkar så svårt det här nu med skifta radiokanaler och så vidare. Men jag skulle bli förvånad om vi lyckas 100% idag. Är någon som vill tillägga något på den här vanliga misstag vi gör? Jag kan väl tillägga det att det här gäller ju så länge man inte hamnar i strid, va? Mm. Jag kommer ihåg under min utbildning på Hawker Hunter så 2 och 4 skulle fan hänga med liksom när det var strid. Hur mycket G och svänga den var så skulle man hänga med. Men då var det liksom ingen förbandschef som brydde sig när det väl var i strid, så att säga. Va? Det var inte det sväng vänster mjukt, utan nu var det max sväng, va. Och i övningarna på den tiden så skulle ju helst ettan ha skjutläge på 4 när man övade. Så att det är lite skillnad mot det om det blir strid eller när man ska ta sig fram till ett läge eller ett anfall. Då ska man inte ställa till det på vägen, utan då ska man försöka ta hand om sin grupp, sin division, va, på bästa sätt. Mm. Bra. Övningen idag, den blir så här. Vi kommer operera från 3 olika baser. Röd grupp kommer starta på Anapa. Sen så kommer de, efter att de har startat, så får de då order ifrån Myran i det här fallet. Upp och gör det man ska i luften. Därefter ska ni landa Krymsk. Och jag kommer ihåg rätt basfrekvens. Plus, kom ihåg L1, LS och så vidare. Så ni inte får massa navfel sen när ni ska starta igen. När vi har gjort första där, sen startar ni, så går ni upp och gör något mer och sen så landar ni sen på Krasnodar.
Och blå grupp, det är precis samma sak, men ni startar Krymsk. Ni ska gå ner Krasnodar och ni kommer landa på Anapa. Så det blir egentligen två pass som vi gör. Och gul grupp, ni startar Krasnodar och sen så ska ni gå ner på Anapa och sen så landar ni Krymsk. Frågor på den? Är det någon förprogrammering här eller kommer vi att ta våra nödpunkter? Ja, det är en bra fråga. Så här ser det ut. I varje maskin så finns det en B1, en B2, en B3 och B4. Och de är samma för alla maskiner. Och det här är lite hjälp till Lars-Erik. För då kan han säga att han vill styra upp en grupp ut mot B1. Eller han vill styra en grupp mot B2. Eller lägga två grupper på samma men olika höjder. Eller hur han nu vill göra. Så de här är gemensamma i alla maskiner. Men det är mer så att vi har olika zoner som han kan skicka ut er i. Om ni behöver hålla på en punkt eller det kan ju också vara så att om ni kommer ifrån varann i gruppen så vi samlas vid B2 så kan ni också använda det. Så det är basväljaren och L och ni kommer behöva nummer på LS och L-mål alltså. Det måste precis. Hålla reda på. Det måste ni hålla reda på själva, baserna. Ni behöver då knappa in i första gruppen Anapa då. Ni behöver ju knappa in Krymsk som landningsbasen och så vidare. Mm. Helt rätt. Vilken av Krasnodar är det vi använder? Det är center bara eller? Ja, det är precis det är center. 9002. Ja. Men det du sa knappa in då som landningsbas. Ligger det inte på stickan alltså? Ja, alltså på stickan när ni laddar den. Där ligger ju, om du är start Anapa så har du ju start landning Anapa inställd. Men du har de här baserna inställda, eller vad heter det, B-punkterna finns på stickan. Men sen efter passet så när ni har varit uppe och snurrat och jobbat kanske i den här sektorn här uppe. Så ja, då får ni då att ni, då ska ni gå och landa Krymsk. Då måste ni ju ändra. Så jag som ska starta på Krymsk och landa på Krasnodar, jag vet inte det från början utan... Jo, det vet du. Det här det vet du enligt föregående bild så vet du det. Ja, men finns det någon... Ja, det du, har du... någonstans. Ja, men finns det något i NAV-systemet som visar Nej. Mig vad jag ska ta vägen? Nej. Nej, det gör det inte. Utan myran säger plötsligt, landa Krasnodar. Nej, det vet du att du ska ner på Krasnodar nu och sen så ska du till Anapa. Och är det så att du inte, om du blir osäker kan du alltid fråga vart du ska ner någonstans. Men det här är ju grund. Så, nej, men så... Myran vet vart ni ska och Myran kan även ge basnumret va? Så det är inga problem. Det är bara att fråga så får ni svar. Den som frågar får svar. Ja, jag vill bara veta om det låg i datorn. Ja. Eller inte. Nej, inte landningsbasen ligger inte inlagd utan just B-punkterna finns. Men Uno, vi ska fixa det. Du bara fråga mig så ordnar jag det. Jag lovar. Ja, jag är lite tveksam. Får jag bara fråga. Visst, då är det ref, låla, in och så 9004 till exempel för Krymsk och ja. L-mål. L-1. Det är det man gör. Ja, precis. Ja, just det. L-mål, då lägger den på L1 va? Mm. Just det. Men Myran kan säga att okej, vi går mot Anapa. Då säger jag 9001 Anapa säger jag. Klart lämna. Enkelt. Ja, nu får ni ju ta tillvara på det att det finns någon som svarar när ni ropar då. Så, skulle det vara så att ni kommer ner på fel bas, det är ju ingen katastrof. Men meningen med övningen är ju lite det här med att vi ska lära oss att skifta på kanaler och så vidare. Jag kan tillägga lite grann hur det fungerade med alla de här krigsbaserna vi hade på 70-talet. Med olika flygledare som satt ute på baserna. Och så var det ju LV och annat elände runt omkring. Va? Eget LV. Så att man ropade upp på 40 kilometer från sin bas. Johan Blå med 4 kommer. Det var 40 kilometer. Och Johan Blå med 4 framme. Det var 10 kilometer. Det var alltså snacket till trafikledaren som satt i den här TLF som det hette på basen.
Och då lyssnade luftvärnsgubbarna på såna här saker, och det var något som hette Lufo också, så då sköt de inte ner oss. Okay. Som det nu är så går vi bara över och ropar upp krymsk eller vad som helst på vilket avstånd. Ja, vi har ju sagt att det är avstånd 30 ungefär. Okay. 25-30 någonting ropar vi in mot tornet och får då vilken bana vi ska landa. Jag tror att Erjal ledde till IP som var ungefär 30-40 kilometer. Och därifrån så kunde man då ta sig ner på de här krigsbaserna. Så att säga. IP, vad står där på inpassering? Nej. Ja, inpasseringspunkt antagligen. Ja, just det. Mm. Och de flesta utav baserna vi hade så var det ju ett elände, för det var ju pejllandning in så att säga. Det var ju inte som Viggens fina system där man hade tills. Men på vissa baser fanns det kanske en sån här barbo som man kunde ta sig ner på. Men som regel var det pejllandning och det var ju ganska höga minima. Men då satt den här trafikledaren som var reservare i sitt torn och pejlade med någon manuell pejl han fick skruva på. Det fanns ingen tills på krigsbaserna. Det gjorde det inte på den Nej. Tiden. Nej. Jag tror vi hade någon barbo någonstans, men annars så var det... Det gick inte att landa i dåligt väder helt enkelt. Men myran kan ju ta och hjälpa till också här, så att du säger att ni ska ta Anapa så får ni en kurs mot Anapa, och så säger jag till vad det är för kod. Så. Väldigt många av ärgarna var ju väldigt duktiga och kunde leda ända in till man såg banan. Alltså. I det här fallet så blir det bara avstånd 30. Ja, kan nu får vi se hur duktiga vi blir på att leda in er idag. Ja. Det här var kontroll då innan vi hoppar in här nu. Jag vet inte, det mesta förberett. Maskinerna ligger rätt. Några av er hade redan börjat skriva in vad ni hette var på... Vi ser här först. Ja, röd 1. Röd 1. Jag skrev VR, men skriver ni R1 så är det helt okej. Okay. Annars är det blå B1 eller G1. Vilken position har. Och sen så vill jag ha fennumret efter så vi vet. Så blir det lättare för mig och Lars-Erik. Ska vi gå obeväpnade idag? Ja, det kan ni faktiskt göra. Det är bara att hänga på tank. Vill ni får ni gärna, ni får hänga på något om ni vill bara för sakens skull, men det kommer inte bli något skjuta, utan allting är friendly. Men ni kommer upp och titta på andra maskiner och det finns lite sånt att göra. Det är ganska klart väder. Det ligger lite dis ut med backen. Bör inte vara några större problem. Men det kan vara någon bana som kan vara lite svår att se på långt avstånd. Så då kan det vara att man får använda till sen om det skulle vara som. Jag tror inte det. Men det tror jag ni löser. Annars får ni prata med tornet. Stellan, du hade någon bild när jag kommer på det. Angående... uppträdande vid bas. Hur var det? Alla svängar runt en flygplats, de är standard i vänstervarv när man landar och även när man startar. Ska du gå åt höger så måste du faktiskt ha tillstånd av tornet, annars är det vänster. Och det är ju det där vi pratar om, medvind. Alltså med och baslinje, medvinden och bas, de bestäms av vilken sväng man gör in på finalen. Så att vänster medvind ligger alltså här uppe, därför att vi svänger vänster mot finalen, så kommer du borta från höger och ska till vänster medvind, då får du faktiskt rent formellt flyga till höger om banan. För att du ska upp på vänster medvind. Det var det som var lite förvirrat förra gången, tror jag. Mm, det stämmer. Exakt. Så att det beror på. Man benämner medvind och baslinje efter svängen på finalen. Så höger medvind, om man skulle ha den. Den ligger ju nedanför banan här, och så svänger du då höger in på finalen. Då ligger du på höger medvind. Nästan vänster. Så den sträckade anslutningspilen där, ja, till vänster, det är om det kommer en fyrgrupp här ifrån högra sidan, va? Just det. Upp på medvinden direkt. Ja.
Kör man en utbrytning och ett helt varv runt eller delar man upp på medvinden där? Nej, då brukar man ju normalt brukar vi bara ta ut avstånd. Om du får det så. Ett slippa köra ett helt 360 med utbrytning. Annars så får man ju det om man där vill gruppchefen. Du kan ju mycket väl bryta och så gå. Men då får du göra hela varvet. Det brukar man inte göra. Man brukar ta ut avstånd bara. För att det är ju så enkelt när man kommer in. Man behöver inte ta jättestora avstånd när man kommer in där. Därför att det löser man ju med första kärran svänger så tidigt det går. Och nästa svänger. Man liksom löser problemet här ute när man svänger baslinjen. Det är ju det. Det är ju så flygledarna gör när de leder med radar. Så att säga. Och ska försöka tajta till att då bestämmer man första kärran svänger där och så låter jag nästa kärra gå lite till svänga där och så vidare. Och när man sen landar, då landar man på mittlinjen allihopa, eller? Nej, man landar en på vänster. Normalt sett så landar den första på läsidan. Ja, så att man tittar bara vars den framför landar, så tar man motsatta. Ja, och så tar du motsatta sidan. Alltså, du får ju från tornet vind vänster 2 meter eller något sånt där. De sa ju liksom varifrån vinden kommer, höger eller vänster antal meter i sekund. Så säger de i det här fallet vind vänster 2 meter så landar ju då första killen på höger sida för att virvlarna ska blåsa bort. Och så landar tvåan då till vänster och trean på höger igen. Så landar man på varsin sida. Det är bra, tack. Stället tar vi där direkt när vi svänger bas då? Eller, ja, det får du ta någonstans. Normalt sett så tar man ju stället generellt ungefär mitt för där man ska sätta sig, brukar man ju säga. Men det beror lite på vad man har. Ofta kommer vi med ganska hög fart in här. Egentligen ska du komma med 550 inom temat. Mm. Och då svänger man ju och så tar man stället. Men kommer du med 800, vilket vi ofta gör, då brukar man får ju anpassa sig lite så att du ska ju ha stället klart och ha nere är ungefär 10 graders alfa. När du börjar svänga så får du liksom ta stället när du behöver. Ja. Det beror ju på att vi flyger ju inte riktigt. Vi håller ju inte liksom 550 temat och sådana saker. Där vi kommer med en bra form. Så är det. Lägger vi upp den här bilden i Viktor Röd-dokumentet. För den här är ju viktig, rätt så vettig. Plus det andra vi har gått igenom idag. Det har varit bra att ha i dokumentet som ligger på servern. Fylla på det här stora dokumentet. Det kan vi absolut göra. Jag kan plocka ihop. Vissa bilder har jag tagit därifrån redan. Ja, men det var jättebra. Några tillägg där. Den där checklistan innan vi hoppar in här. Den har jag också snott där. Men, nej, men det kan vi göra. Och den där bilden är också jättebra. Precis som du sa. Yep. Det fixar. Ligger briefingen någonstans nu? Eller? Det gör den inte. Nej. Är det någon som behöver den? Inte. Det behöver vi kanske inte. Vi får ju våra direktiv. Jag tänkte att jag glömde skriva upp vilken bas. Jag har den ju framför mig hela tiden. Så att, Ni kommer att beordra oss till landningsbasen. Ja, men vi får ju styra er. Alltså, det är ju lite så att ta vara på den idag. Normalt sett så har vi ju ingen som styr. Det var frågan att styra så får ni hjälp. Ja, men precis. Så skulle det vara så att Lars-Erik leder ner er på Krasnodar fast ni skulle till Krymsk och tvärtom. Alltså det är inte hela... Nej. Världen idag, utan det var bara mer som vi fördelar oss, så att säga. Vi kommer nog få slita och ge radion med er tillräckligt. Jag har noterat det som vart ni ska pass, så att jag har koll på vart ni ska alla grupperna här. Så att det ska fungera. Pakistan, det är pappa leder den här gruppen åt dig, så häng med mig i min vinge du bara, så ska du ja. Jag hoppades på att du skulle ta ettan där, för jag vet hur du flyger. Nu startar jag om servern. Hej! Jo, det gör jag. Sorry. Packe! Ja. Glöm nu inte vem som sa att det var pappa, för han betalar nästa gång. Pappa betalar. En basic fråga. Hur skriver man om det här så att det inte står Norsig J34 utan det står vilket flygplan jag har då? Innan du går in i multiplayer där uppe till höger så... Ja, ska jag... Jaha, men jag har inte tagit mitt flygplan, men jag är ju multiplayer. Nej. Men är det innan det? Gå tillbaka. Ja, det är innan du väljer multiplayer. När du väljer server, den sidan, längst upp till höger.
Kolsar. Jag skriver Victor där, ja. När du skriver blå 1 streck, vad är du, 42? Och så inom klammer Uno. Nick. B1, V42. Där det står nosig skriver du ju blå, ja, eller vad? Ja, jag är med nu här. Och så har du ditt callsign som vanligt. Efter. Och då kan ni hoppa ner i era grupper och sen är det bara... Du kommer inte starta om igen då? Nu kommer jag inte starta om igen, jag lovar. Men jag har en viktig fråga till, om alla hör. Vid haveri, om vi flyger i vatten eller här land, tar vi en ny kärra direkt någon annanstans? Ta en ny kärra och så kan ni ju börja prata med tornet. Så kan tornet eller leda er, eller om vi leder, ni pratar med trafikledare eller med myran direkt för att se vart ska jag ta vägen, var är min grupp någonstans. Så havererade så kan jag då, vi köra upp i luften. Så får Lars-Erik försöka prata er till rätt grupp. Och är det så att ni inte kommer upp på SRS och det är problem, då föreslår jag så här att Lars-Erik och jag, vi får se om vi kan samsas här i ordersalen i Viktor Röd. Annars kan ni gå ner och ta varsin grupp nu i Viktor Röd. Så kan vi göra. Ja. Så kör vi. Viktor Röd, Ja, tror du. Ja. Ja, mycket att hålla reda på. Sänder både på SRS och Discord samtidigt. Ja. Du får gärna muta Discord för att skicka på Eko.
fastnar där, Viktor Gul, via taxa till bana 08. Viktor Gul, klar, taxa 08. Klassnär, Viktor Gul, klar, ställa upp, bana 08. Klassnär, avvaktar, kom. Efter start så tar ni och skiftar kanal 2. Skifta kanal 2. Gula med dem. 2. 3. 4. Full gas. Thank you.
Viktor Bjur, skifta kanal 2. Viktor Bjur, anmäla. 2. 3. 4. Här är jag, 3. Areal Viktor Gul, redo för vidare order. Fyrtrupp. Ja, Viktor Gul på Myran, vad är det för fel nummer? Viktor 72. Okej, Viktor 72. Vi har ett oidentifierat företag, styrkurs 160. 160, Viktor 72. Och Viktor 72 avser att leda hela C-gruppen mot demonet. Svar ja, Viktor 72. Röd 3, kontakt. Röd 1. Viktor 72 från Myran, kan du bekräfta att den trea heter Viktor 77. Svar ja, Viktor 77. Okej, Viktor 77. Du lämnar gruppen och går till B3 för avancerad flygning. B3, avancerad flygning. Gul 3, Viktor 77, uppfattat. B3. Viktor 72, styrkurs 191 hos en företag på höjd 4000 meter, kurs västlig kurs. 1907, 4000 meter, Viktor 72. Fråga Viktor 15 till Myran. Avsikt för roten, Viktor 15, Rådes. Viktor 15, styr kurs 090, avsikt identifiering av förmodad trafikflygplan. Viktor 15, 090. Viktor 72, kurs 215. Avstånd till målet är 3,0 km. 215, Viktor 72. Och målet verkar vara ett bombflygplan av något slag. Tacksam för uppgift och identifiering. Ja, det uppfattat, Viktor 72. Viktor 15 på kurs. Viktor 15. Viktor 72, höger till kurs 230. Avstånd till målet 20 km. 230, 20 km, Viktor 72. Viktor 15, ny uppgift, styr höger till kurs 125. Avsikt, identifiera roten. De närmar sig kurs sydväst, eller kurs nordväst. För roten, Viktor 15, styr 125. Avsikt, identifiera roten.
Victor 72, kurs 260, avstånd till målet 15, har anmäld kontakt. 260, avstånd 15, min kontakt än. Victor 72, målets höjd är 6000 meter, 6000 meter och kurs västerut. 6000 meter västerkurs. Victor 15 på kurs. Höjd från väst. Victor 15 fortsätt på kurs och målets höjd är 2000 meter, 2000 meter. Och det verkar följa kusttiden upp så att du kommer hålla dig precis efter kursen så ska du träffa målet. Ja, det uppfattat. Höjd 2000. Victor 11 från myran. Victor 11. Ja, en idé är att en router kör av och en router kör identifiering så. Och sedan landar man och sen byter det. Är det okej för dig? Ja, du har redan tagit min 3 och 4. Ja, precis. Jag tänker bara så att du inte blir förbannad. Det blev jag för 5 minuter. Nej, de kör. Victor 72, kurs 265, avstånd till målet är 9 km. 265, 9 km, Victor 72. Jag har kontakt, jag leder. Du leder. Efter identifiering så kan du landa på Anapa. Landa Napa efter identifiering, Victor 72. Victor 77 har anlänt till B3 och avvaktar av. Victor 77 av egen avancerad flygning i sektor. Uppfattat. Drota Victor 15 anmälan. Victor 15 från myran, kurs 1, 2, 5 är bra och du har avstånd 80. Men du möter ett företag med hög fart så ni flyger mot varandra som information. Hallå. Myran, Victor 72, det är en B1 bombplan. B1 bombplan uppfattat. Tack för god insats. Landa Anapa med kod 9001. 9001 Anapa. Anapa 9001, Victor 72. Victor 15, kurs 115, avstånd till målet är 60, närmande med hög fart. Har du uppfattat styr kurs 115? Victor 11, när du är nöjd med din avancerade flygning så är det landning Krymsk. Och Krymsk är 90.04. Okej, Victor 11 är landning Krymsk. Victor 15, Victor 18, kontakt rakt fram. Ja, klockan 12. Det är Victor 18, eller klockan 12. Det är klockan 12. Jag hade uppfattat roten lite 15 har kontakt.
42 anmälan. 2. 4. 3 har anslutit så fort han har fått problemen att åtgärda. Myran från Victor 15, målets kurs frågas. Repetera. Målets kurs är 300 grader. 300 grader när möter kontakurs om cirka 20 sekunder. Ja, det uppfattar att vi har kontakt. Jag leder upp och påbörjar identifiering efter det här. Och Victor 72, du landar alltså Anapa 1901. Landar Anapa, Victor 72. Victor 77, när du är klar med din avancerade flygning, du landar också Anapa. Uppfattat, Anapa. Myran seglar på en Victor 42, kurs 330, borta en annan. Victor 42, radar kontakt, gå till sektor Battle 2, Battle 2. Gå till sektor Battle 2, Victor 40. Roten Victor 15 på varje identifiering. Victor 15, uppfattat. Victor Gul, skifta kanal Adam 01. Och Myran Victor 11, klar i. Victor Gul anmälan. 2. 3. 4. Ja, Anapatron och Victor Gul, fyrgrupp på vägen för landning. Ja, tornet till Victor Gul, då är det klart inflygning över plats. Vänster varv för landning på natt 04. Victor Gul, klart landa på bana 04, vänster varv, 2, då har ni klart landa 0. Klart landa på 0, så är det skit.
verkligen. Viktor 72, hämta banan. Gul 74, lämna banan. Victor 77 på frekvensen också. Victor 77 är jag här. Victor 77 är på kopter 0. Ja, Victor 77 är klart. Lambda 0 är det också. Ja, Viktor Gul, tankar fullt, användaren är klara. Viktor 77 lämnar banan. Tack så mycket, Viktor 77.
klar. Request refueling. Request copy. Rearming. Copy. Refueling complete. Prêt et redo. Rearming complete.
Delta basväljaren 02. Gul 4, bränslestatus. Gul 4, full tankad. Anna Patonet, Victor Gul 72, 4 grupp, är taxa till bana 04. Victor 72, klar taxa. Victor 72. Anna för Victor 72, 4 grupp, klar, ställ upp, bana 0. Anna Patron, Victor 72K. Anna Palus. Klar, ställ upp bana 04, Victor 72. Klar, ställ upp 04, klart starta 04, skifta till kanal 21. 72, klar start.
Ja, Viktor Gul anmälan. 2. 3. Full gas. 3, 2, 1. Jag har viktat att skifta kanal 2. 6-0 kilometer. Viktar den. Och Viktor 11 efter identifiering. Avsikt landa Krasnodar. Krasnodar. Efter identifiering jag landar Krasnodar. Viktar den. Och det är 90-02. Viktar den. Säga, men jag sa det i alla fall. Myran, Viktor 72, fyra upp, fler tog vid Ananda. Myran, fattat. Är det möjligt att dela upp gruppen så att vi har en rote Viktor 72, Viktor 74 och en enskild Viktor 77? Sa jag, Viktor 72. Viktor 72, roten Viktor 72, starta nordost, avsikt identifiera rot, fientlig rote på nordlig kurs. Identifiera nordost, Viktor 72. Uppfattat avstånd är 55 och avstånd är 40. Kurs 050 för att komma in bäst. 050, Viktor 72. Rota Viktor 15 anmälan. 4. Myran från Viktor 15 anmäler sig klara för uppdrag. Viktor 15 uppgift identifiera långsamgående propellerplan. Styr kurs 180 avstånd 46 till målet. Har uppfattat Viktor 15 styr 180. Viktor 11, avstånd 15 till målet. Styrkurs 225, 225, använd kontakt. 225, Viktor 11. Ja, Viktor 11, kontakt med målet. Viktor 11, du leder efter identifiering. Landa Krasnodar.
4, Victor 72, ledning tack. Victor 72, höger till kurs 090, avstånd 30. 090, avstånd 30, Victor 72. Victor 77, från myran. Victor 77, ja. Victor 77, har du anmält dig till mig? Victor 77 har inte ankommit till B1 än. Victor 77 uppfattat. Och Victor 72, kurs 095, avstånd 15 till målet. Det är två stycken förmodade jaktflygplan. Kontakt Victor 72, jag leder. Victor 72 uppfattat, efter identifiering, landa Krymsk, efter identifiering. Krymsk 1904, 1904. 1904 Krymsk, Victor 72. Victor 77 har ankommit till B1 och väntar år. Victor 77, ta ett pass, avancerad flygning. Avancerad flygning, uppfattat. Victor 15, sväng vänster till kurs 095. Victor 15, styr 95. Målets höjd är 4500 meter, fart 500. Ja, vi har uppfattat 4000 meter fart. Victor. Gul 2 tar högre fart med ditt fartyg. Victor 15, spräng vänster till kurs 60 grader, 060. Jag har uppfattat att Victor 15 styr 060. Victor 77. Uppgift identifiera roten på väg emot passlandet. Sväng kurs 195. Roten Victor 15 har kontakt avsikt. Identifiera. Efter identifiering landa Krasnodar. Landa Krasnodar 1902. Har du uppfattat roten Victor 15 på börja identifiering? Myran Victor 72, det är två stycken F4 Phantoms, återgå till Krymsk. Victor 72, anmälan. Korrektion, tack så mycket för hjälpen, fortsätt. Ja, Myran Victor 11, lämna för Krasnova. Victor 11. Victor 11, Victor 11, Krasnodan, Adam, Krasnodan, Adam. Och Victor 72, ni är på väg mot Krymsk och kurs mot Krymsk är 228, 228. Som information så är det ganska dåligt väder på Krymsk och jag föreslår att ni gör en uppdelad tillslandning. 228, dåligt väder, Krymsk uppfattat, Victor 72. Gul 1, hastighet 066. Gul 1 och 2 skifta kanal Adam 04.
Happy landing. Victor 77, kurs 180 och det fientliga företaget eller oidentifierade företag ligger i stort sett över Novosibirsk som är på mål. Victor 77 på myran. Victor 77, ja. Styrkurs 175 mot målet som ligger i stort sett över Novosibirsk på en höjd av 6000 meter. Kurs 175. Var snäll och upprepa höjd. Höjd 6000 meter. 6000 meter, tack. Victor 15 till myran. Victor 15, kom igen. Det är en amerikansk C-130, fjärdeteckning DH-99. Tack, det var uppfattat. Välkommen att landa på Krasnodar, 90-02-90-02. Jag hade uppfattat att vi har slått identifiering på mot 90-02. Så 15, kurs till Krasnodar är 340 grader, 340 grader. Jag hade uppfattat att vi styr 340 grader. Victor 77, ny uppgift, styrkurs 180, avsikt identifiera eventuellt identifierat bombplan sedan tidigare, men för säkerhets skull en ny identifiering. Kurs 180 och målet ligger på avstånd 75, 180 avstånd 75. 180, 75, uppfattat. Och målets höjd är 4000. 800 meter sjunkande. Victor 18 från Victor 15 för grupp av Sverige väl till det något. Och blå 4 grund på vänster. Blå 3 med. Identifiera rote, eventuell fientlig styrkurs efter start 180. Kurs 180, uppgift identifierad. Målets höjd 2000 meter, fart 500 på sydostlig kurs. Avsikt att dela upp er
grupp till två rotan och roten Victor 44 och Victor 46. Landa Anapa, landa Anapa. Victor 42 uppfattat, låt 3 och 4 uppfattar ni? Låt 3. Victor 77, ny kurs 212. Avstånd till målet är 32. Målets höjd 5000 meter, förmodad bombplan. Blå 1, har du steg 1 eller 2? Säg igen. Har du steg 1 eller 2 på EBK? Uppfattat. Victor 42. Victor 42 kurs 245. 245 avstånd 30. Kurs 245 avstånd 30. Victor 42. Och Victor 77 efter identifiering. Landa Anapa för att minska ner flygtiden. Landa Anapa. Identifiering och Anapa uppfattat. På målfältet tar 90-01. Ja. Victor 42 kurs 240 avstånd 28. 240. Blå 2, jag har kontakt rakt fram. Klockan 12. Har du kontakt med målet? Kontakt med flyg åtminstone. Kom fram till höger och ner. Roten Victor 44, ny uppgift. Styrkurs 180. 180, inkommande mål. I månbasens övre kant, klockan 12, svagt klockan 11. Två flygföretag. Från höger till vänster. Blå 2 här, jag tappar precis målen här. Blå 3, då fortsätter vi. Du har kontakt med mig. Blå 3, jag har kontakt med målen. Victor 77 identifierar bombplanet som ett amerikanskt B1B. Uppfattat. Klart landa Anapa. Klart landa Anapa. Kan du ta Anapa? Myran, Victor 42, ange. Victor 42, ny kurs 210. Avstånd 15. Kurs 210. Blå 2, är du med mig? Blå 2 ser ingen av er just nu. Jag trodde ni följde mig. En rot 35, 11.37, klockan 1. Blå 2, jag ser inte er. Okej. Blå 1, är målet 190. Victor 42, styrkurs 230. 230. Då är det bra. Och Maggot, styrkurs 250. 250. 250, Maggot. Blå 1 till blå 2. Gult 3 och 4 grav till kanal Adam. Victor 40. Anapa, Victor 77, önskar landa. Ja, Victor 77, Anapa, då är ni klar för inflygning, vänster bas, bana 04.
Ja, Victor 77, då har du klart landa 04. Victor 77 på final på bara 04. 77 klart landa 0. Och Victor 78 har lämnat bara, bara med fri. Request refueling. Request copy. Rearming. Copy.
mitt där nu. Jag fattar att då ni är klar vänster varvlandning 27. Ja. Jag sitter och kikar på våran router där. Missljusen där ser riktigt snyggt ut. Ja, ni skötte ju jävligt bra tycker jag. Jag tycker alla skötsar riktigt bra. Ja. Och det är bara Unos grupp som de har lite taggig kontakt ibland med varandra. Ja. Jag sitter och tittar på täckvion här. Men hur gick det för er, Karin? Gick det bra eller? Ja, det gick jättebra. Jag glömde av en gång här, men det var i och med att sen Gallo, du anmälde aldrig dig sen efter andra starten. Vi startade ju fyra grupp. Så... Ja, tanken var att ni skulle starta och att vi skulle dela upp det till två rotar va? Mm. Men det kanske inte gick fram riktigt, men det gick bra ändå tycker jag. Den första roten fick ett uppdrag, men sen hände inget för andra roten förrän han... Nej. Nej, jag tänkte att han skulle anmäla sig till mig som Viktor. Ja. Men det löser sig väldigt bra, så att det är ingenting. Jag började fundera på om jag skulle säga något eller inte. Nej, det är helt på mig. Det är jag som ska initiera det, va? Så att det... Ja. SPM kallas sånt. Skit bakom mikrofonen. Var det efter vi startade på Anapa igen? Ja, det var det. För att jag skulle egentligen klara ut lite mer. Men sen fick ni i alla fall något att göra. Och sen fick ni landa då Anapa för att vara närmast. Och så 50 meter sikt på Krymsk. Ja. Det är lite intressant. Ja, min tills funkar inte. Så jag hade Kane som centerpoint att sikta på. Ja, okej. Okay. Gick ju det också. Blev en rotelandning med tills. Ja, det är snyggt. Mm. Ja, det vet vi inget om. Det såg inget. Jag tyckte ni skötte det bra. Jättebra tycker jag. Det är ju inte lätt det här alltså. Mm. Det är bra övning. Det behövs. Ja, det är väldigt rörigt för jag hade fyra sektorer som försökte skicka upp ett gäng i sektorn och ett gäng i identifieringen var sen byta efter nästa start va. Mm. Men det är fan. Det. Så jag fick ha lite extra jobb med Unos grupper men de är nere nu snart. Ja, de har just landat. Eller på taxin till plattan. Ja, vad bra. Öjväxen du ledde på Lasse på min Viktor 11, den hade jag faktiskt på radarn ganska tidigt. Jaha, okej. Okay. Ja, jag hade ju inte mycket. Jag hade ju lång anflygning så jag såg honom faktiskt ute på 40 km ungefär. Ja. Och sen han kom närmare sen under i 30-skalan så såg hon. Ja. Men man kan ju inte anmäla radarkontakt med en AIS precis. Nej. Men alla som gick fram hade tycker var väldigt bra identifiering så att det gick riktigt bra tycker jag. Mm. Jag är inte van vid den där betan. Jag sa liksom, är det en beta? Vänta nu, är det verkligen en beta? Eller var det stealth-bombern? Den är ju ganska lik den här T-106 också. Mm. Ja, men vi redde inte riktigt ut det, vem som skulle identifiera och vem som skulle skydda. För jag gick in nära och identifierade och Kane låg bredvid istället för bakom det. Så att det är något vi måste gå igenom också. Mm. Jag tänkte gå fram och en ligger bakom, ja. Ja. Vi hade ju inga vapen så jag tänkte liksom... Ja, okej. Men det viktigaste var att vi kunde leda fram till målet. Va? Så sen kan man ju... Snacka om detaljer i alla år framåt. Man skulle göra det. Det är olika från gång till gång nästan, tror jag. Ja, där tog det slut. Daniel, ja, var det alla svårt att hänga med? Då? Också.
Jaha, då är alla nere. Nej, det är två kvar. De. Är det? Nej, de är på taxar, ja, eller? Men alla är nere, ja. Enligt denna så är Falcon ute i terränglådan. Var det så? Det vet jag inte. Det kan vara fel på mitt system också. Uno står bredvid mig nu i alla fall. Så. Ja, nej, men då tror jag alla är nere. Stickan är kvar. Tvåan, men han kommer upp i... Jaha, du menar i Discorden här? Ja, jag tittar på Discorden. Då ska jag använda min... Nej, det kan jag inte. Jag tänkte jag skulle använda min makt och flytta upp honom, men det lyckades jag inte med. Jag vet inte varför jag inte kan flytta den. Jag hade ingen makt. Vi får ropa på, ska vi se, 6, 7, 8. Du har sån här bild, ja, just det. Nu är alla här. Så, nu är alla här. Jag tyckte faktiskt att det gick ganska bra ur ett radioperspektiv då. Det var lite körigt att hinna och svara på alla, men jag tror alla lyckades med frekvenserna till slut. Var det någon som hade problem? Ja, när man sitter i VR så är det svårt att ta musen, klicka på knappen och ändå flyga roter som svänger och axlar och har sig. Så att, det där måste man fundera igenom en lösning på. Ja, du menar att ner på radion och trycka in kanal 2 till exempel? Ja, och vrida in ny på flygplatsen, ja, okay, och så vidare. Ja. Det behöver göras i planflykt med autopilot om man ska vara säker. Det finns keybind som man kan rida höger och vänster på base selector. Så det kanske man kan använda. Ja, jag får titta på det. Men det var lite bökigt. Mm. Det slår mig nu så här i efterhand om alla har så att man ser SRS-frekvenserna uppe i vänster hörnet på skärmen. Jag har lagt den mitt i under siktet. Ja, okej, okay, men för det finns ju den som man kan ha där framme. Jag vet inte om det är med automatik eller inte, så länge jag gjorde det. Hur flyttar man den? Är det bara att ta och dra i den eller måste man... Det är ett keybind. Kontroll. Man måste tågla fram så man får ram runt så man kan dra den. Sen kan man tågla tillbaka så att den fastnar liksom. Jag kommer inte ihåg vilken keybind det är, som sagt. Det kan vi ta någon gång när vi... Ja, det kan vi ta som... vid något tillfälle. Men om vi tar från vänster till höger tänkte jag säga röd, blå, gul. Vad gjorde vi fel? Vad gjorde vi rätt? Röd 1. Det är gruppen. Det var inte så mycket att säga, tror jag. Det funkar. Jag tror jag tappar lite koll på min tvåa där. Jag sa det för att jag är rätt glad. Jeffs var bra på att hänga på mig där, för att jag tror jag glömde bort honom några sekunder ibland. Både vid landningen, vi kom in fel lite grann också. Och så fick jag påminnelse från tornet på Krymsch, va? Men jag hade sett det, ja, då. Så att vi hade tänkt göra en vänster 360 och gå in på vänster bas. Då, så att precis när du sa det då. Men det vart lite... Det vart ingen... Jag vet inte vad du tyckte, Jeff. Det vart ingen bra... Nej, det var inga större problem alls. Det är ju bara... Det är sånt som händer ibland, att det blir lite... Så, men det gjorde ingenting alls, tycker jag. Det var superbra. Mm. Den här frågan går ner i identifiering, men den kan vi ta efter sen. Vad säger blå grupp då, om inte röd hade någon mer? Och... Uno, fick ni ihop det? Han är mutad. Ja, jag var tvåa i den gruppen och det är Uno, är du med eller? Ja, nu ja. Ja. Det är mycket, jag är för gammal för alla teknikaliteterna här. Blå grupp, mycket bra upplägg, väldigt trevligt på alla sätt och vis. Mycket bra erfarenheter. Vi hade lite trassel i början med att var det trean eller fyran som inte hade ordentliga bromsar. Så vi kom ju bara iväg tre stycken.
Men det gick väl ganska bra allt sammans det där, ända tills vi skulle då leta upp ett mål och identifiera. Och då var det någon som hade bättre ögon än jag och ser målet. Och då gjorde jag ett fel som gruppchef. Det är något helt annat på jakten än i vid attackförbanden. Här leder den som ser, så att säga. Va? Jag skulle sagt direkt till min trea. Du leder. Men istället så gjorde han någonting som man inte får göra som trea. Han stack. Han stack mot målet själv. Och det får man inte göra. Så vi gjorde två fel. Han stack och jag skulle sagt du leder. Så det var väldigt bra erfarenhet av det hela. Och sen blev vi ju splittrade och hamnade så småningom tillbaka alla fyra, vilket var ju fantastiskt. Och i nästa flygning så blev vi uppdelade i två rotor, vilket är väldigt vanligt att jaktledaren delar upp en grupp i två rotor. Men inte enskilt under dagar, utan så det var väldigt realistiskt. Och då hamnade vi i samma läge igen, va? Att min tvåa såg målet när inte jag såg målet. Och då sa jag, du leder, kom fram till höger, va? Nu gjorde inte du det. Varför vet jag inte, men jag måste ju ha kontakt med dig när du går mot det här målet, så att säga, va? Jag uppfattade att du var med. Jag flög upp på din högra sida, trodde jag. Ja, jag såg aldrig dig. Nej, okej. Okay. Sen plötsligt var alla borta. Men det gäller att alla ser vad som händer, så att säga. Men annars, det hade vi då, jag som gruppchef eller rotechef, ändrat mig och gjort rätt. Va? Så att du leder, kom fram, ta över. Va? Och det är så på jaktförbanden att om du hamnar i strid, så den som ligger bäst till, om han är trea eller fyra eller vad som helst, spelar ingen roll. Han får ligga bäst, han ska anfalla. Det ska bara vara klart att han får göra det från gruppchefen, så att säga. Så att det inte blir någon... Och det är så att vi på ett jaktförband så är vi lika duktiga allesammans. Det är inte divisionschefen som sitter och leder den här divisionen med attack. Vapen hela vägen, så att säga, utan det är så dynamiskt så att då gäller det liksom kunna byta roll väldigt snabbt i det hela. Och det tyckte jag att här försökte vi och lyckades inte riktigt, men vi lärde oss väldigt mycket av det. Sen var det ju fantastiskt att vi kom hem alla ihop, för det var ju inget riktigt bra väder att hitta flygbord. Det var lite knepigt på Krymsk där. De andra var väl lite lättare, tror jag, Napa och Ja, jag hade, kan säga en sak till också. Ställan talar om att du är på fel ställe, på fel ställe. Men jag hade ställt in i det fönstret till vänster istället för till höger. Så det var en rolig utbildning för min del. Va? Men nästa gång ställde jag in rätt. Ja, men jag hörde du satt och ropade där på den. Ja, och jag förstår att du stod på en annan bas. Så att det redde vi ut. Men sen såg jag ett flygplan där efter första, eller under första flygningen som jag hängde på och landade nästan roten med. Så att jag kom hem också. Uno, får jag fråga en sak där? När jag då som tvåa gick upp i ledningen för att flyga mot målet. För jag uppfattade aldrig förrän efter en stund att vi var splittrade. Hur går det till? Liksom, ska jag fråga, är du med, eller hur gör man där då för att hålla ihop det? Ja, du såg ju att jag drog av gasen och att du skulle komma fram till höger, så att säga, va? Ja, men sen ser ju inte jag dig när jag går förbi dig. Nej, så då tror jag att du är där. Ja, jo då. Det är lite kommunikation där, så att säga. Jag borde sagt direkt, jag ser inte det eller något sånt. Eller ja, jag förstår. Okay. Bra. Vad säger Gul? Ja, allmänt bra. Som etta känns lite udda. Att de kan flyga först och alla ligger troligtvis bakom. Man hör ju att de rapporterar att de är med, men man ser dem inte. Så det är lite som att jag flyger själv. För det var väldigt bra liksom, att det var radiotyst. Nästan för tyst. Men, ja.
Tänkte bara, när vi ställde upp på startbanan så då kan det räcka med att fyran säger bara fyra när han har ställt upp. Så kan vi bara köra direkt. Man behöver inte ha en extra anmälan där, bara som ett tips. Och sen blev det någon radiomiss första vändan. Så trean blev omdirigerad. Men jag tror fyran hängde kvar på oss i första roten. Ja, det var så jag uppfattade att trean skulle gå ensam till vilken sektor det nu var. Så jag försökte hänga på dig. Ja. Så gott det gick. Alltså, som jag fattade skulle andra roten, hela roten, sticka iväg och köra lite avancerad flygning. Ja, tanken först. Och sen fick ni uppgift att gå mot ett mål sen. Ja, det var någonting med radiokommandon där som inte blev rätt. Ja, det får jag på mig också lite. För jag kanske var otydlig där. Ja, annars så tror jag det funkar bra. Mm. Jag tyckte också det gick bra med radion rakt igenom faktiskt. Jag tycker det funkar jävligt bra den här gången. Ja, och ändå ska vi komma ihåg att vi hade bara en stackars Arial. Mm. Han slet hårt. Men om du tänker dig att nu är det läge här, jag kommer med min grupp och så säger jaktledaren, dela upp dem där. Skicka honom till det och det och det målet, va? Och vi ligger på myran. Och då säger den här igen. Kontakta stickan eller, eller korban eller vad, på en helt annan kanal. Man blir aldrig så många som ska ledas mot samma mål. Så den här ärjolen var väldigt duktig som ledde så många på en gång, tycker jag. På samma frekvens, jag menar. Ja, på samma frekvens. Ja. Vi hade några tjejer som var för jävliga på det där en på Göteborg och en i Hässleholm, som var enormt duktiga på att hålla ihop gänget så att säga. Mm. Och även tornet som hoppade runt på fyra flygplats. Ja. Det var ju det kämpigt där när alla skulle landa och starta samtidigt, för det blev ju nästan så ett tag. Mm. Så då var det ju någon stackare som satt och ropade på tornet för jävligt ett tag. Ja, det var jag. Ja. Ja, men var det Stellan där som tröttnade vid något tillfälle också? Så, ja, vi taxar ändå. Mm. Alltså, ja, just det. Det var när vi bestämde att tornet är utbombat. Ja, precis. Då hörde jag någon, som svor. Vi gör som vi vill ändå, typ. Så då fick jag hoppa in och prata. Kan jag ta en fråga angående identifieringen nu? Eller ska jag vänta? Nej, kör du. När ni får styrorder från myran här att identifiera, drar ni zon 2 då till målet? Eller hur agerar man efter styr, första styr? Eller axlar upp det 09 någonstans. Eller något liknande. Under ljus. Om det inte, man brukar inte gå över ljud. Så. Okay. Det går ju det också, men. Jag kommer inte ihåg Jeffs i det, men jag var lite rädd för att jag var lite seg för att komma fram. Men han har också lite, första gången flög jag nästan förbi i målet. Så. Nej, men jag tyckte det gick bra. Okay. Det avståndsbedömningen är ju svårt liksom. Så det, men nej, det var inga problem. Vi tog ju första rundan 2 gånger och det var ju också bra. Att öva lite extra så. Mm. Ja. Ja, jag kan väl säga så här att man sitter där och åker sin jaktflygmaskin. Och plötsligt så säger Arial, nytt mål i ost. Styr 090. Och det gör man. Min första fråga är höjd. Mm. Och som vi var på 1000 meter och fick ett mål på 6000. Ja, det är det ju bara tänd på för fullt. Mach 09 som Stellan säger något annat är onödigt. Slösa bränsle på. Så det är liksom full fart mot målet, va? Men sen ska du då identifiera en sån här rysk propellerkärra som flyger med 500 km i timmen, så då är det inte så bra att komma in med 09 heller. Så då kommer man ju förbi. Så det gäller att kunna balansera det där. Men jag måste säga att den här övningen var det mest realistiska ur jaktpilots synpunkt i fred som vi har gjort hittills här, när jag har varit med i alla fall. Det var så här det gick till, va? Vi har inte pangat något. Nej, men vi tog väldigt många fina bilder. Ja. Jag hade min division på Johan Blå i slutet på 70-talet. Så ringer min gamla divisionschef som satt jaktledare, och så sa han,
kan du ställa upp med en rote med handkamera snabbt. Och vi, för en gångs skull käkar vi på divisionen, annars brukar vi gå på mässen. Och jag var inte ombytt, men två av mina killar, teknikern här, tankat kärrorna. Och så sa han bara, säg dem, inget snack. De fick ju naturligtvis gå kanal Adam, kanal Caesar för det civila. Men 50 meter över Skåne, full jävla fart tills de såg polska kusten. Pang på EBK, rakt upp, satt i röven på Backfire som aldrig hade setts i västvärlden. Fisken stod på Kallax nämligen. Så att de ombaserade ju till Visby, va? Och de, alltså ryssarna valde att visa upp Backfire som man trodde var en strategisk överljudsbombare, va? Och med våra Instamatic-kameror, för mina killar, de fotograferade den innanför 100 meter, vilket var min fotoavstånd. Kunde man räkna ut med den brännvidden att den här jäveln klarar inte att flyga från Belarus till England ens en gång. Alltså. Och det blev skandal i Amerika, för de hade ju räknat på den här supersoniska Backfire som skulle komma med kärnvapen över hela Atlanten och Pacific och så vidare och sånt. Det är ett exempel på vad vi gjorde för någonting, va? Mm. Och den här jaktledaren, han hade ju fått veta det via FRA, va? Att nu är de utanför kusten, nu visar de upp den, va? För det fanns bara ett suddigt foto på den här Backfire tidigare. Och sen körde Kallax-pojkarna, ja, lång film på dem när de fortsatte att flyga där längs kusten. Flygavdelningen, de säkeravdelningen, de rasade för fotoavstånden, och underavdelningen, de älskade de här fotorna från 18 meters avstånd och så vidare. Så gick det till. Jag har en fråga om identifieringen nu. Vad ropar man upp till grisen? Klart, eller Lars Erik som hade kameror med sig i flygplanet, han har ju varit med om ännu värre fotograferingsuppdrag. Ropar man upp fenbeteckningar och sånt? Eller vad är det man ropar upp? Du ropar upp den informationen du ser, va? Så kan du någonting så berättar du vad det är för typ. Annars får du gå ner på, du ska ju ta alla siffror som finns på maskinen. För det ligger ju i databasen sen. Ja. Och kan jag berätta en historia till då, precis när jag, innan jag slutade, va? Kort bara så tackar jag för ikväll, så hörs vi en annan dag. Mm. Ja. Tack för det. Hej. Och vi stod fisk på Ängelholm. Order starta ost, identifiera ubåt i Hanöbukten. Och jag hittade den där ubåten och min tvåa. Vad heter den? Det satt ju en jävla bräda på sidan på tornet där med konstiga bokstäver. Det var en polsk ubåt. Så jag skulle dra ner farten bra och flyga lågt och rita på knävlocket när jag svängde runt en bokstav åt gången, va? Så det blev ju lite jobb där. Och då tvåa sa när vi landade, vet du hur lågt du flög? Nej, jag var under tornet, så ja, det sprutade vatten bakom mig i alla fall. Så. Men de stod i tornet och tittade på mig där. Det var ett identifieringsuppdrag. Men vad den hette kommer jag inte ihåg. Det var guldbokstäver på träplanka på sidan på ubåten. Ja, de är duktiga snickare, har jag hört. På lackarna. Ja, ja. De bygger ju allting här i Skåne. Ja, det är därför man anlitar polacker, de kan. Ja, ja, bra. Mm. Inte de som gjorde grannhuset. Jag undrar om det finns något kort på Uno när han flyger och ska försöka läsa siffrorna i något polsk koffert någonstans. Ja, får vi se vad ni som är duktiga med det här hittar på till nästa torsdag. Ja, då får vi se vad jag hittar på. Det är dags för något pang-pang eller något, jag vet inte. Det här var suveränt, så det här fortsätter jag gärna med. Ja, samma ja, faktiskt. Jag håller med, det här kan man köra igen. Alltså. Gärna. Mm. Jag tycker det var... Att sitta i berget en gång till. Ja, det är så, det man gör bra får man ju fortsätta med. Men är det kul att sitta och lena? Intressant att se. Det är annorlunda. Det är så åt.
Ja, men jag tycker nu funkar det ju bra. De flesta gjorde ju jättebra. Alltså. Ja, tycker jag också. Och det funkar bra med radion, som sagt. Det märks att vi har lärt oss något där. Visst, det funkar perfekt tycker jag. Jag får glömma ursäkt för att jag hade fel namn. Det, var ja, det gör ingenting namn. Heller. Det är bara att man klarar ut det så är det klart sen, en gång för alla. Sen är det färdigt. Ja. Mm. Ja, riktigt bra. Vi kanske kör något liknande nästa vecka då, eller något sånt. Vi får se. Är det ingen som vill hålla på i berget mer? Det kanske det var jätteroligt. Ni ska se vad kul det är att sitta i berget. Nu försöker han sälja in det där. Du har ju kaffe och allting där nere, Lasse. Det har inte Men det kan ju vara så att nästa gång vi kör ett attackuppdrag eller något sånt, ja, men då sitter vi normalt sett kanske inte och leder på det här sättet, men då kanske vi har något torn eller något i alla fall. Ja, just det. Det kan ju vara ett alternativ. Att man inte har ledning hela vägen. Ja, eller att man vill åka ut och bli Savak istället. Ska precis. Barn. Mm. Ja. Ja. Ja, men gott hörni. Ja. Tack för idag. Tack för uppdraget. Jättetack. Ja. Hej. Tack. Hej. Hej. Tackar.